Ja, vi vill ha det. Då kör vi, va? Jajamensan. Hej. Hej. Ja, vi ska precis som alla andra prata om mental stress mental träning och stressorer. Och jag tänkte börja vår presentation med att prata lite om just stress. Så vad är då stress för någonting? Stress är en naturlig reaktion i kroppen. Reaktionen kallas ibland för kamp- och flyktreaktionen. Och det finns kvar i våra kroppar sedan den tiden då vi var grottmänniskor och behövde lite extra adrenalin för att gå in i kamp eller flykt. Stress är även en reaktion på högt tempo och höga krav. Och det finns olika sorters stress. Det finns psykisk, fysisk och social stress. Psykisk stress är stress som bildas i psyket. Exempel på vad som kan orsaka psykisk stress är bristande kontroll, höga krav, dålig självkänsla, kropps- och prestationsideal och skolan. Fysisk stress är stress som påverkas av utomstående händelser. Till exempel föda barn, träning, bullriga miljöer, bilköer och sist men inte minst övningskörning. Och jag antar att det är många här som övningskör eller har körkort. Har jag rätt? Och när man övningskör så utsätts man väldigt ofta för fysisk stress. En situation som nästan alla kommer att råka ut för, eller som man redan har råkat ut för, är denna. Och jag vill att ni ska tänka in i denna situationen nu. Tänk dig att du sitter i bilen vid en vägkorsning med rödljus. När det blir grönt ljus så ska du börja köra, men du får motorstopp. Och redan där så känner man att nu börjar det liksom, blir man lite stressad. När du sen kollar i backspegeln så ser du att bilkön bakom dig har byggts upp rejält. Och bara några bilar bakom dig så finns det en stor lastbil som inte... Och lastbilschauffören ser inte så glad ut. Och när du sen försöker köra iväg, ja, då får du ytterligare ett motorstopp och ytterligare ett. Så du står där ganska länge och får inte igång bilen. Och ni kan ju... Jag antar att det känns väldigt jobbigt. För jag har själv råkat ut för det. Och ja, det är inte den roligaste situationen om man säger så. Och sen, ja. Social stress. Det är den stressen som kommer när man utsätts för olika sociala situationer. Till exempel skilsmässa, dödsfall, mobbning eller utfrysning. Ja, jag ska ju då prata om stressens påverkan på kroppen. När man blir stressad så sätter kroppen igång alla sina organ och varnar för fara. Kroppen reagerar på kamp och flykt. Eftersom när vi var grottmänniskor så om det kom en björn då var det bra om du kunde springa därifrån. Nu behöver vi inte det. Så därför är stresshormonerna adrenalin och kortisol som lutas runt i kroppen kanske inte så jättenödvändiga. Men all så här stresshormoner är inte farligt och det kan till och med vara bra ibland. Men under långvariga perioder så kan det påverka kroppen till det sämre. Man kan till exempel få sämre sömn som leder till trötthet, dåligt immunförsvar och man presterar ju mycket sämre med dålig sömn. Det kan påverka ens hjärna och hjärnans nervkopplingar. Detta i sin tur kan leda till att vissa organ inte fungerar som det ska, exempelvis fortplantningsorgan. Om du är stressad över att inte få barn så kan du tänka hur jobbigt det blir när du är stressad. Man kan bli nedstämd och få ångest. Cellproduktion och ämnesomsättning blir sämre. Glömskhet och minnesluckor är vanligt för folk som är mycket stressade. Man får ett mycket högre blodtryck. Detta kan leda till blodproppar, hjärt- och kärlsjukdomar. Vanligt är att man också får magproblem som magsår. Man åldras också extremt mycket snabbare. Man får till exempel håravfall, kort hår, rynkor och ökad risk för demens. Om inte det skulle vara nog så kan du också drabbas för cancer. Så stress är inte alltid bra. Men det
finns ju såklart positiv stress. Positiv stress är kortvarig stress. Positiv stress gör att kroppen blir mer fokuserad och mer motiverad att göra saker. Som när du står inför en stor idrottsprestation. Då vill du ju klara av så mycket som möjligt och orka så länge som möjligt. Och du vill känna dig så koncentrerad på det du ska göra. Viktigt är dock att efter en prestation att du tar dig tid att vila och låta kroppen återhämta sig. Positiv stress är kortvarig och absolut ingen hälsofara. Det låter bara kroppen prestera på maxnivå. Så, jag ska prata om mental träning. Mental träning för mig är något som gör mig lugn. Och något som skiljer oss åt, det är de mentala processerna. Vilket är tankar, bilder, attityder och känslor. För alla känner inte likadant och så. Det är bra att använda mental träning när man är stressad. Fast man använder det på olika sätt. Jag gillar till exempel inte yoga och tycker inte att det är bra för mig. Medan andra kanske tycker det är jättebra för dem. Utan jag använder mig mer av andning, någonting så. Och sen så lyssnar jag på musik, kanske sover en stund. Och tänker positivt. Och sen ifall jag till exempel är stressad av ett skolarbete, då brukar jag ofta sätta igång med det skolarbete så jag ändå kommer en bit på vägen. För då släpper jag ändå typ ett sten från hjärtat att ja, men nu har jag det avklarat, nu behöver jag inte känna mig stressad för det längre. Ofta så brukar jag lägga upp ett schema för jag ska prioritera saker. För mig är det väldigt viktigt att prioritera det som är viktigt. Så man får det alltså avklarat. Så om jag har mycket saker i skolan att göra, men om mina kompisar vill att jag ska hänga med ut och göra något, så tänker jag ofta så att men ifall jag inte gör det i skolan, då kommer jag bara få det igen sen. Så det är bättre att jag gör det än att gå ut med mina vänner, för det kan jag göra senare i alla fall. Målet med mental träning är att må och fungera bättre. Man blir mer fokuserad, effektiv, man blir positiv, mer målinriktad oftast. Ifall man har ett mål att nå, så är det ju bra att använda sig av mental träning. Ökad livskvalitet, bättre sociala förhållanden, ökad självkännedom. Ja. Sen vad jag har lärt mig i mental träning är att då man kopplar av och sen andningen och hur man hanterar stress på bästa sätt. Ja, och vi gjorde då en undersökning där vi intervjuade folk och jag tänkte berätta om resultatet. Ja, kom fram till att de som var mellan 15 till 18 år var mest stressade. Och det är på grund av skolan och läxor. Och samtidigt vill man ha ett socialt liv. De som var 30-40, som gäller i åldersgruppen, de stressade ibland, bland annat för jobbet. Och det var även en av de intervjuerna precis som barn, så det var väldigt stressigt för henne. Och 60-plussarna var de minst stressade. Och det var för att de ansåg att det inte fanns så mycket att stressa över. En ansåg att de stressade ibland, men det var inte så svårt för att de närmade sig pensionsåldern. Och även pensionspengar var något som var problem i den åldern. När vi hade gjort den här undersökningen kom vi fram till att samhället är stressat. Och detta är bara på grund av tiden. Att man glömmer att stanna upp och hålla sig omkring helt enkelt. Samhällsnormer och ideal. Att man vill se ut på ett visst sätt för att samhället säger så. Sociala medier såsom Facebook. Du vill alltid hålla dig uppdaterad. Du vill alltid uppkoppla. Du vill alltid se vad som händer i de andras liv. Mobiltelefonerna. Båten där är du alltid uppkopplad. Du har den oftast alltid på och du sitter oftast med den även fast du inte borde göra det.
ekonomin var även något som nämndes och det har ju med att pengar tar slut väldigt snabbt. Och man vill ju ha pengar. Och jag anser ni att det här är något som stämmer? Okej. Ja. Det var allt. Yeah. Om vi går fram till mig. Har ni några frågor? Någonting som ni tänkte över? Jag har en fråga. Ja. Jo, bilderna. Ja. Jag förstod vissa bilder. Den här sista bilden här med bilarna. Att det hade någonting med stressen att göra. Men vissa bilder, hade ni någon tanke när ni la upp de här bilderna? Ja. Vissa bilder förstod jag. Ja, men alla var ju lite osäkra och tänkte Alltså det så här bilder som vi blev lugna av eller glada av. Till exempel sälen. Alla blir glada av en gullig säl. Och man kan också Ja. Ja, men det är liksom positiv påverkan på oss och andra personer. Det är det mentalt ärligt. Att man kommer lite bättre och tänker att de borde bara ha med det i redovisningen. Och det är alltid lite roligare när det är fina. Har ni träna inför den här redovisningen förra gången? Ja. Men det känns ändå som ni har fått ihop det bra. Jag gillar ert kroppsspråk och hur ni levererar saker och ting. Det var en sak som man missar lite grann som man kanske inte tänker så mycket på. I och med att ni har ett hyfsat bra kroppsspråk så tittar jag mer på er med ett PowerPoint. Så om ni pratar om någonting speciellt så behöver ni nu peka så den som jag vet inte hur mycket ni tänker på, men jag var mer fokuserad på den som pratade och kroppsspråket. Jag missade nog rätt mycket av PowerPoint. Det kan man faktiskt tänka lite grann på. En petitess, vet ni vad ert mest använda ord är? Det är faktiskt gemensamt för gruppen, ni kanske smittar varandra. Ni kommer att höra det på bilden sen, det är faktiskt sant. Jag tycker också att ni har fått ihop det väldigt bra. Det tycker jag faktiskt, ja men jag också. Ja, det är väldigt svårt att gå. Vad kan man mer säga? Mental träning är ju så jättemycket. Jag vet inte hur mycket ni brukar presentera era redovisningar på det här sättet. Gör ni det? Det händer inte ofta. Nej. Jag tror inte det är så vanligt. Men det är i alla fall en sak som ni kommer att ta med er. Ni kanske inte tror så här, men det är mycket vanligare utanför skolan att man presenterar saker och ting på det här sättet. Att stå inför publik, det har jag sagt innan, det är faktiskt nästan skräck nummer 1. Att stå inför publik. Känner ni det också? Ja, det var inte lika jobbigt förra veckan. Vad sa du? Det var inte lika jobbigt förra veckan. Nej. Men jag får väl välja. Jo, men ni ska också tänka så här, att varje känsla som ni känner är ju en signal till er att utvecklas igen. Men de flesta blir skrämda ifrån den och backar ifrån den. Men gå in i den istället. Va? Och när ni kommer upp och står där uppe med era texter, nu har ni gjort små lappar och sånt där är jättebra. Va? Och där ni har lite koll på det. Så gör precis som Jasmin och den gruppen också gjorde, va? Att man improviserar utifrån det. Va? Sen att det hakar upp sig, det är skitsamma. Där finns inga betygskriterier för det. Det viktigaste är att ta steget och göra det. Och det är där ni utvecklas. Det är en mental träning på hög nivå. Faktiskt. Så sträck på er. Yes! Så vill jag stå upp. Det gör vi.